me a dirlo però. Ready, pray, go. Step to any other, you need to stop, stop. Eriksson som rycker upp i ledningen då. Westerström låst på andra platsen. Magnus Gahler står på tredje platsen. Oskarsson på fjärde platsen. Femte platsen. Det var bra. Det går längst bort i fältet. Ja, imponerande över hur man kastar.